Hallå allihopa, välkomna tillbaka till mer Super Mario Sunshine. I förra avsnittet så påbörjade vi Rico Harbor och vi besegrade Gooper Blooper. Så att vi fortsätter i den mysiga lilla hamnen i som ger en aning Rusty Bucket Bay-känsla. Lite Rusty Bucket Bay-genre. Men nu har vi Blooper Surfing Safari. Jag trodde Safari var något man gick på typ i Afrika när man åker. Bland och kolla ute på savannen och kolla på alla vilda djur. Ja, gött. Det skulle man alltid vilja uppleva någon gång. Men nu så ska vi faktiskt gå hit bort till den här bryggan. Och vi ska ta något som liknar ett, nästan ett bad. Men vi ska faktiskt göra en liten, ett litet race i den här banan. Med de här, med någon av de här tre blooper tror jag väl de heter eller någonting. Och de har alla lite olika egenskaper här. Vi kommer att köra igenom en bana som vi ska klara på en viss tid om jag inte har fel. Och de här har då lite olika egenskaper som sagt. Den här lila tror jag är svänger bra. Och den gröna tror jag är snabb. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det var med alla, men vi ska prata med den här snubben först. That's right, I'm the big daddy of blooper surfing. You like surfing? Hop on a blooper and give it a whirl. Oh, but one thing, Big Daddy waives all liability for accidents. Now hang loose, bud. Så nu är det bara att go wild med de här. Och jag tror faktiskt att jag ska ta den gröna här, för om jag inte minns helt fel, om mitt minne inte sviker mig med mina sex liv, så går den här snabbast, så jag går på den. Och mycket riktigt så var det den som var snabbast. Så har vi en liten bana av mynt här för att visa oss vägen till det här raceområdet som vi har bland allt vatten och all smuts här borta. Så har vi lite sån här musik som vi hade i den där röda myntutmaningen. Woohoo! You wanna go for a ride, bud? Säger du med din bruna mustasch, precis som smutsen när jag blir smutsig av leran. Go ahead and jump on the blooper you like best. Go on. Okej. Show me some super blooper surfing and win yourself a prize. Låter spännande. Vad gör man inte för ett pris? Så vi kör den gröna igen då. Kom igen nu. Åh, där tappade jag tid bara för det. Så ska vi köra igenom den här banan. Och försöka ta ut svängarna så gott det går här. Bland alla hinder och grejer. Och bara undvika så gott man kan att försöka köra in i grejer. För då så tappar man tid. Det är precis som på Diddy Kong Racing. Finns något ställe där man kan hoppa här tror jag. Så att man får en lite. Jag tror faktiskt den är här, jajamän. Så jag vet inte om man ska klara det under en minut eller 40 sekunder så får man en stjärna också. Det känns som vi är nära mål. Där har vi mål. Ska vi se vad vi får. Och för det så får vi en shine. Jag tror faktiskt jag ska gå tillbaka lite senare och kolla om vi kan få någonting mer för det. Men nästa shine hur som helst. Shine nummer 14. Shine. Yahoo! Save and continue i Rico Harbor. För att vi har många fler mysiga, glimrande solar som skulle inte vara fel om man hade lite mer av på vintern. Inte minst för syntesen av vitamin D. Och det har ju faktiskt varit lite fint väder idag, i alla fall där jag bor. Nu har vi The Caged Shine Sprite. Men det har varit väldigt fint väder här idag. Till skillnad från mot vad det var igår då det var typ mörkt och så hela tiden. Men man blir pigg av sol. Det är något speciellt i det som gör en god och glad. Och god och glad gillar vi. Men i den här Shine-uppdraget så ska vi faktiskt klättra upp på Rico Harbors lite högre delar här. Och ta en den där Shine Spriten som ni såg i början när som den här lilla filmen visade. Som var i buren. Som var så i buren! Ska vi se här. Och man kan ta sig faktiskt igenom här. Det här är lite coolt. Om man slår på, ska vi se vilken knapp det är. Om det var, ja, det, man trycker på B på GameCube-kontrollen. Så kan man slå sig över till andra sidan här. Och hoppa till den här polkagris randiga stången, eller vad man ska kalla det för, som om det var som om vi klättrade på godis.
Och ja, det känns lite grann som typ en, jag vet inte, någon slags byggarbetsplats här med fler såna här bläckfiskar. Jag trodde typ att de blev utrotade eller något när vi besegrade Gooper Blooper för ja, några episoder sen. Jag tror faktiskt att det finns någon slags rock nozzle som man borde kunna ta här. För jag tror faktiskt att det är det som krävs för att vi ska kunna ta oss upp till Shine Spriten i den där gyllene buren. Eller vad man nu ska kalla den där färgen för. Alltså herregud vad det ringer här idag. Det har nog aldrig ringt så här mycket någon gång när jag har spelat in. Och de där jävla blåsiga vindarna som försöker packa upp det för mig här. Nej, vad fan! Varför skulle du ramla ner för nu då? Okej, nu är vi uppe här igen. Så ska jag försöka att inte fejda nu. Hoppas inte den här jävla telefonfan ringer nu igen. Ja, jag kan ju i och för sig göra lite walljumps här uppe. Så blir det lite lättare att ta oss dit vi vill. Hoppas jag i alla fall. Och upp dit. Vi höjer oss lite med våran... våran hover nozzle och slår lite grann över bröstet och kan flyga över hit. Alltså det är så minimalt här uppe där man går så att alltså det är helt otroligt. Det är som om man skulle typ sitta och titta på en liten basil eller bakterie i ett mikroskop eller något. Men nu så kan vi flyga till lite högre höjder när vi har våran rocket nozzle och de här studsmattorna. Akta dig bara Mario så att du inte liksom ramlar... Nej, vad fan! Vad fan? Kan jag ta mig upp dit igen på något sätt kanske? Ja, det var ju rätt så bra det. Jag trodde nästan att jag skulle behöva klättra igen. Men det är bara att studsa och livet är kalas när vi klättrar upp mot våran shine och hoppar på den... Vad fan, kom igen nu Mario! För i helskotta så ska vi sikta in oss i den här röda ringen som man kan hämta på botten av bassängen i simhallen om man vill. Och ramla ner till våran shine. Här har vi den. Shine nummer 15. Shine. Och save and continue. Woohoo! Och se hur många chans vi kommer att hinna med i det här avsnittet. Det känns som vi är inne i ett bra flyt nu. Det flyter på som vattnet i kranen. Som man skulle kunna säga. Trafiken flyter, det rullar på. Och vi har nu episode 4. The Secret of Rico Tower. Ooh, en hemlighet alltså. Det vill vi ju försöka se vad... Oj, ursäkta mig. Se vad det är för något. Så, nej, jag tror inte att jag vill simma i den där smutsen. För då så måste jag byta kläder när jag kommer hem. Och det kan ju bli lite bökigt så. Men, ska vi se. Jag behöver ju rocket nozzle för att kunna ta mig upp dit. Var kan en rocket nozzle finnas någonstans? Kan den vara där uppe kanske? Jag börjar nästan tro det här. Om jag inte får någon rocket nozzle av någonstans här borta kan lika gärna vara bra att kan nog vara bra att undersöka möjligheten om jag bara kunde ta mig upp dit. Kom igen nu. Ja, sådär. Okej, om vi inte... Om det inte finns någon rocket nozzle här så... Nej, men vad fan. Varför kan jag inte få en rocket nozzle när jag bara ska till det satans tornet? Men då får vi i alla fall lite motion. När vi måste klättra mot toppen av den här byggnadsställningarna. Och där borta, jag vet inte vad vi ser där i bakgrunden, men det ser ut som något litet nöjesfält.
det är faktiskt en senare värld som vi kommer att gå in i, utan jag ska inte avslöja vad namnet på den är, utan ni får se as we go, om man säger så. Så, men ta dig upp dit då, varför kan du inte bara, måste du vara så beroende av den där jävla kroken? Ja, så där. Du kan ju, Mario, woohoo! Och jag vet inte riktigt vad de hade tänkt att det här skulle bli riktigt, om det liksom, om det finns någon riktig tanke bakom alla de här stålnäten och ramarna och jag har givit allt. Men där borta har vi i alla fall våran, eller om det nu bara var någon slags idé som de kläckte och sen aldrig riktigt satte i verket. Och vi kan nu sätta i verket faktiskt våran Rocket Nozzle som står här så röd och fin. Röd som vi har fått lära oss på det tidsprogrammet i skolan. Att det liksom drar till sig uppmärksamheten. Det drar till ögonen för att det är liksom så överlevnadsinstinkt. Sådär. Rättade bara till min mikrofon där lite grann. Och så kan vi hoppa upp sådär. Woohoo! Och upp till det här lilla tornet då, som alltså var vårt uppdrag. Och pilen pekar upp, så då åker vi väl upp då då. Om det nu är, om det nu är så måna om att jag ska göra det. Om ni inte orkar göra det själv. Och jag hatar lika mycket som alltid de här irriterande vindarna som försöker göra det jobbigt för mig. Men låt oss utforska vad vi har i stentornet. Ja, oh, vi blir av med våran flood. No, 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 no. Och vi har Super Mario här. Super Mario Bros. I bakgrunden där, på den blåa bakgrunden. Och vi har såna här jobbiga trägrejer som snurrar runt. Alltså man spelar inte det här om ni typ liksom har ont av saker som snurrar och sånt och blir, kanske blir illamående av det. För här så snurrar det verkligen något helt otroligt. Det är som snurresprätt i Looney Tunes. Jag vill ha det där extra livet om jag där kunde hoppa till det. Och så har vi tre gröna hjul här som snurrar runt grönt, precis som nyttiga grönsaker som grönsallad eller isbergssallad med ett annat ord. Okej, de här snurrar lite fortare så att jag får vara lite mer försiktig och vaksam här, men det verkar ju gå rätt så bra här än så länge. Så länge man rör på sig hela tiden och inte och liksom hoppar hela tiden, så är det liksom lugnt och då klarar man det i 9 gånger av 10 skulle jag vilja säga. Och här har vi en väldigt stor sån här en träplattform som är under konstruktion. Yes, shine i en kvadrat med massa färger i. Shine nummer 16. Shine. Och det får vara allt för det här avsnittet. Jag tackar så mycket för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då.